jag skulle behöva kaffe intravenöst, eller vad det heter, idag. God kväll och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Det är söndag. Jag sitter vid datorn just nu för att försöka få upp vloggen som kom till er i söndags, förhoppningsvis. Jag har på hela dagen, förutom när jag har hjälpt till Fredrik med det här. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Nu håller grabbarna här ute, Fredrik och Mattias, på att lägga golven i köket. Jag bara hjälpte till idag och förbereda allting. Det jag kunde göra. Jag har sagt det till Fredrik, jag bara försök få hit någon och hjälpa dig, för att det går så jävla mycket snabbare. Att jag kan liksom jobba och ta hand om barnen samtidigt som han gör någonting annat, istället för att jag ska hjälpa honom med det. Så barnen nu ligger och vilar lite i sängen. Kollar på film eller någonting. Och jag försöker få den här vloggen. Jag får upp den här vloggen. Alltså jag. Och jag är så trött. Vill inte ens filma idag för jag är så ful. Ja. Men vi ska i alla fall snart grilla lite kyckling och göra enkelt för oss med lite potatis och morötter i ugn. Så jag tänkte bara säga välkommen tillbaka till kaoset de la Jerez Höglin. Den är så här typisk som trycker sönder den här. Jag fortsätter att jobba, vi har ätit middag, jag har tänt lite ljus, lite bubbelvatten, lite godis. Och jag ser fortfarande ut som en påse skit. Men jag tänker att jag ska jobba klart nu, ta en lång varm dusch, smörja mig med brunt och sol och bara... Det blir en bättre dag imorgon, får man hoppas på. Vi ska gå in och kolla hur det ser ut i köket. Här har vi nu skafferiet. Jaha, ja. Det är inte två olika golv här längre. Wow. Snyggt, grabbar. Men gud, kan man vara så här trött ens? God morgon. Det är måndag morgon. Vet du vad som händer nu på morgonen? Grabbarna klättrade ur deras spjälsängar för första gången. De har aldrig gjort det förut. Dags att göra sig redo för en hel dag på salongen. Mamma. Ja? Mamma. Ja, älskling. Mamma. Åh, herregud vad det behövs concealer idag. Mamma. Ja? Vad är det? Concealer. Det är pannan och sidor. Ja, jag har ju pannan också, ja. Hej mamma! Hej älskling! Som dålig dag idag. Jag tror det beror på att vi var lite bråkiga i morse, hela familjen. Stämningen var inte så god. Vi får ursäkta centrifugeringen. Jag har i alla fall köpt med mig sushi idag som jag ska avnjuta av nu medan min kund sitter i färg, så ni får se resultatet på sen. Jag vill bara berätta för er att jag har haft en riktigt jävla dålig dag. Alltså jag känner mig så här på dåligt humör, rätt lätt retlig och bara så här. Nej, men allmänt låg bara. Yeah.
hittade nycklarna. Va? Nycklar! Ja! Precis, hämtat barnen. Det är så konstigt väder. Hålla kameran. Hålla vadå? Hålla kameran. Nej, du får inte hålla i kameran. Mamma håller i kameran. Det är så konstigt väder. Hålla fika. Det är -2. Solen lyser. Alltså det är så kallt. Så konstigt väder. Vi ska åka hem. Jag slutar tidigt idag. Så skönt. Eftersom jag hade en dålig dag skulle jag kunna säga. Jag känner att det är så mycket bättre nu. Jag vet inte varför. Jag har verkligen såhär... Ja, men mitt mindset har blivit bättre. Så nu ska vi hem, laga lite god mat. Och ta en paus i renoveringen idag. Den här dagen. Vi känner att vi verkligen behöver det. Bara slappna av inom dag. Oj, ska du hålla i den? Ja. Okej, håll i den du älskling. Akta dig nu Leo. Akta dig. Har du fastnat eller? Nej, det får jag inte. Gud, det luktar ju. Akta dig Leo. Vad händer här då? Jo men, jag lagar mat samtidigt som jag har ett samarbete. Mamma, tack inte. Och dammsuger. Och dammsuger. Jag multitaskar helt enkelt. Vänta. Ser du inte att, känner du doften? Det är jättegott. Ja, faktiskt. Var det gott? Mm. Kul ju. Mm. Väldigt annorlunda. Mm. Köttbullar, citronköttbullar i tomatsås och sen blomkålsris. En sallad med någon dressing. Det är skönt att det var lite annorlunda smaker liksom. Mm. Kul ju. Mums, dagens middag. God morgon allihopa. Det är tisdag morgon. Håller på att plocka undan frukosten. Och grabbarna sitter och kollar på film. Jag blir faktiskt hemma med dem idag. För att Lorenz verkar inte må så bra. Så här, han spydde lite grann i morse. Nu är han ändå behålla frukost och så. Så vi vet inte riktigt vad det är med honom. Inga förkylningssymptom eller någonting. Så jag tror absolut inte att det är någon corona. Men jag blir hemma med dem idag i alla fall. Så jag ska försöka ha ett litet hemmakontor här. Samtidigt som jag underhåller de där två. Det är det här som jag tycker är jobbigt nu med att inte ha något ordentligt kök. Att liksom springa fram och tillbaka, tvätta ur här inom toaletten och ja. Men jag tycker ändå det går förvånansvärt bra, faktiskt. Det är himla skönt att vi försöker ta så här liten paus nu med så här kvällsrenoveringen. Sen vet jag inte, Fredrik kommer nog hem inte så jättesent idag så vi kanske börjar röja ut i... matsalen. Så vi kan börja tapetsera och lägga golv där och så. Hur skönt är inte nu? Det är samma golv överallt. Det är så ljust. Underbart. Och jag vill bara visa er också mina planter här. Det här är squashen. Så kul, det verkar verkligen komma. Dock vet jag inte hur det går med mina tomatplanter i år. Det går inte jättebra med mina tomatplanter. Det här är liksom... Jag kommer att plantera om dem, men jag tror inte de mår så bra. Här är kronärtskockan. Jag vet inte vad det här är för någonting. Jag hittade i skåpet. Jag vet inte vad det är Evelina som köpte det här till oss. Jätteosäker. Vill du ha en av dem? Oj. Alltså, hur svårt ska det vara? Ja, vänta. Jo. Jätteklart. Vänta. Vänta. Nej,
Nej, varför tog jag fram den här? Så. Mamma, jag får ner. Ja, nu ska jag öppna dig. Ska ni göra en bajskorv? Bajskorv. Fiskbullar och makaroner. Oj, var den varm? Får du dela den lite? Precis haft samtal, eller ett möte på 40 minuter. Ska jag blåsa här? Med ett företag som vi jobbar med med köket. De heter Lux och de gör fronter till IKEA-stommar. Så de kommer vi använda sig utav, oss utav. Så jag har pratat med dem nu och vi har allt är beställt och så. Det är bara att vänta på att komma hem till oss, men vi har pratat om lite andra grejer. Oj, vad varmt det var. Och snart när grabbarna ligger och sover, dels måste jag redigera. Nej, inte video. Telefonmöte. Gud, jag kan inte prata. Telefonmöte med Agnes. Vi har också jättemycket att gå igenom. Hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. Vad är en kisse? Ja, det är en katt där under. Pappa, miau. Miau. Pappa, miau. Miau. Vi har... Ja, mamma, finger i katten. Det har gått väldigt många timmar. Jag hade möte med Alex. Nej, jag hade möte med Agnes på telefonen. Och nu är vi ute och leker. Grabbarna har sovit jätteskönt och vi äter mellanmål. Och de mår hur bra som helst. Jag vet inte riktigt vad det var. Är katten där? Oj! Kan vi se till att den ska komma? Nu kommer den! Där! Hej! Komma! Kom kissen! Fredrik är så rädd att den ska typ fästa sig här bakom det här. Kissen! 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 Sen tänkte vi att vi ska försöka röja jättemycket... Inte dricka vattnet. Äta. Nej. Jag tänker att vi ska rensa som sagt. Baksidan här, för vi har massor med skräp där från gamla köket. Nu kommer kissen. Det är race, mamma. Nej, det är väl ingen race. Det är race. Lite styrbord, tack. Så. Badbord menar jag. Eller mera. Ja. Ja. Så. Det här alltså, ska vi här på baksidan. Jag har precis kommit in. Jätteskönt väder ute. Nu ska jag ta och sätta mig och laga mat. I alla fall förbereda. Eller jag ska börja laga mat. Och jag får ju laga maten här. Och jag har ett samarbete på Instagram. Med en matkasse. Och det är jätteroligt. Idag ska vi äta asiatiska nudlar. Med jordnötssås och hempicklad gurka. Med kyckling. Gott va? Jordnötssmör. Chili, salladslök, gurka, Wanna be the first who knows all of your deepest secrets. Can I be the one who wakes you up before you miss your ride? Cause I wanna be close to you. And I wanna show you something new. You gotta know. Så här blev det. Nudlar med kyckling, morötter och jordnötssås.
gurka, salladslök, chili, lime. Mm, jättespännande ska det här bli. Jag tror det luktar extremt gott. Men, vad är det här? Kan det vara godis en tisdag kväll? Och Paradise klockan 20:07. Det här, mina damer och herrar, är ren lyx. Här sitter jag i en kall bil och har snott grabbarnas festis. Jag vill inte börja äta frukost hemma, för då kommer grabbarna också vilja äta. Fredrik vill gärna sova lite till med dem, så de får ligga i sängen och mysa med honom. Och jag känner att jag behövde bara få i mig någonting. Ni som är gravid, ni vet. Men nu, jag tänker att vi ska åka, för vi är på väg in till salongen. Jag tänker att vi ska åka och köpa någon frukost. På kanske, jag vet inte, Circle K eller vad det är. Jag ser här att mitt washer fluid är också slut. Måste jag byta det också. Så det, vi stannar och köper det och lite frukost och så åker vi till salongen. Jag har heldag där som vanligt på onsdagar. Fan vilken trafik det var här på morgonen. Som ni ser, det är superfint väder. Det kommer bli en bra dag, känner jag. Festis är underskattad alltså. Hur gullig får man vara? Mickis! Kom precis in hit i salongen. Och ska sätta mig och redigera nu innan min kund kommer och köpa min frukost. Så jag köpte en liten fralla. Så köpte jag en liten sån här ProPud milkshake. Det är bra. Det var länge sedan vi körde en outfit, eller berätta vad jag har på mig. Idag har jag på mig en jeansskjorta, den är jättegammal för Gina, förra året köpte jag den. Så mina älskade Big Book jeans, som jag dock har fått gjort så här på nu. Jag har faktiskt beställt en större storlek, så jag tror jag kommer kunna ha dem lite tag till. Men magen är inte så stor idag. Vet inte vad som händer. Jag är ju snart halvvägs i graviditeten. På fredag, går in i vecka 20. Sjukt! Dags att blanda lite färg. Hej! Hej! Och käka lite nu när min kund sitter i färg. Och dagens lunch. Från Babel Deli. Oh, gud vad gott. Libanesiskt.